Jo, det var nämligen så att plötsligt blev det mörkt. Jag såg ingenting. Men jag kände att jag stod med kallt smutsigt vatten upp till midjan. Droppar slog mot ytan och ekade ut i den döda tystnaden. Hallå? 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 Inget svar. Utom min egen stötsande röst. Jag måste ha stått i kloakerna för det luktade motbjudande. Jag sträckte ut min hand och började försiktigt gå framåt. Ganska omgående kände jag att någonting tog emot. Det var någonting levande. I höjd med mig täckte en kletig sörja som kändes obehaglig mot handen. Hej. Så ja, det var inte igår. Nej, så kletet. Det var inte igår. Ja, var det din farmor då? Frågar jag. Hon dog igår. Det var synd. Jag hade velat att du skulle träffa henne. Men jag har någonting annat till dig. Här, sa kletet. Och jag överlämnade ett kladdigt litet föremål i min hand. Tack! Nu kan jag äntligen se någonting. För jag kände ju att det var en liten tändare. Och började fumla med dess eminenta struktur. Jag tände den och lös upp hela världen som låg framför mig. Jag var inte en kloak. Jag stod mitt i ett hav. Kletet var borta och plötsligt sken solen varmt i mitt ansikte. Jag släckte min nya tändare och vips så var allting mörkt igen. Tände. Släckte. Tände. Vilken vy! En skepnad kom glidande över vattenytan mot mig. Det var döden med sin knivskarpa lie som närmade sig. Ett andetag i taget. Han stannade upp och rosslade långsamt fram. Ja, vad har vi här då? Lille Esteban. Jag hann knappt svara innan han högg huvudet av mig. Så att jag dog alltså. Jo, i alla fall så... Shh, lägg av. Va? Varför? Nej, men, lägg av bara. Vad? Ja, du dog ju. Får du ju lägga av.